hotell, det är ju helt orimligt dyrt. Alltså, när ska man ha råd att bo på hotell? Det händer ju någon gång när man blir bjuden på det. När man bor på hotell, det är väldigt mycket fallgropar. Det finns frukostbuffén man kan missa om man sover lite för länge. Om man äter någonting eller dricker någonting i hotellbaren kostar det skyhöga summor. Det finns en liten nötskål oftast med lite snacks. Och då ligger en liten lista liksom längst underst i skålen. Så när du har ätit upp allt, då fattar du att du har satt i dig 1000 spänn till. Och då, det känns jävligt snopet. Liksom. Det är så många tusenlappar som man liksom kan aktivera i ett hotellrum om man med bara lite fel fingertoppkänslor. Att bo på hotell, det är lite som Fångarna på fortet. Om man bara har otur och öppnar en viss dörr så kan det hoppa ut tigrar och attackera en av dolda utgifter. Man kan steka bacon direkt på strykjärnet. Sätter du igång strömmen då? Ja, men jag gör det. Här kommer det bli jättefin lufttorkad skinka. Ska man ha maxvärme här då? Fräser det på bra här då, baconet. Det börjar lukta riktigt gott här. Hela receptionen är helt full med frukt. De hade sprutkräddet i våfflorna på frukosten. Och så har man en romantisk dessert. Ja, då tror jag vi är redo för de första gästerna snart. Ja, det börjar dra ihop sig. Välkomna till Far och Son Bistro. Ska vi se, 200 per person var det där. När man bor på hotell, då måste man utnyttja alla grejer man kan utnyttja. Man måste hitta alla kryphål till att spara pengar, tjäna en extra slant och kanske även en del fuffens. Välkomna allihopa ska ni vara till Bistro Far och Son. Det här är ett led i vår nya restaurangsatsning som kommer att ta Sverige med storm. Det är asfett mat, så ät och drick gott och ät gott. Och skittrevligt att ni är här allihopa. Ett ord som du ska komma ihåg när du bor på hotell, det är late checkout. Det här gör det rätt för dig att sova på hotellet ända upp till klockan 17.30 i bästa fall. En annan bra grej som man kan komma ihåg på hotell, det är att sätta en blöt strumpa över brandvarnaren. Det gör det möjligt att röka inomhus. En tredje bra grej på hotell, det är att när du kommer in så sänker du vittvinet, fyller på med vatten, sätter tillbaka, ringer till receptionen, säger kunden som har varit här innan har druckit upp det vita vinet och fyllt på det med vatten. Då kommer de en stor flaska vin som kompensation. Och då dricker du upp den också. Och du har blivit full, helt gratis. Hej! Ready for the party? Det här är små tricks som man har lärt sig under år av hotellboende. Rapparabarabara! För några år sedan var Far och Son framgångsrika. Vi fick massa pengar för att släppa en skiva. Det blev massa marker för vi vet hur man dealar. Far och Son la kokaina. Kokaina, la kokaina. Rapparabarabara. La kokaina, la kokaina. Rapparabarabara. Shit, vad nice! Pizza slice!